Hej allihopa, välkomna till Gör ditt själv instruktioner. Och idag så ska vi göra våra egna läppbalsam. Och jag tänkte att det ska vara lite vintertema. Här har jag ett antal ingredienser som jag kommer använda mig av. Och jag har de här små genomskinliga burkarna. Och det är det som ska bli våra behållare. Så jag kommer att göra tre olika. Och själva basen är den här kokosoljan eller kokosnötoljan som jag har här, som är i fast form. Sen har jag även honung. Och sen kommer vi göra två varianter, en med kakao och en med kanel som vi kommer att tillsätta. Och som ni ser så har jag de här tre små burkarna. Och de kan man sätta ihop så att det blir en enhet. Och jag hade de här så det var därför som jag ville göra just tre och tre olika. Så att jag kan ha med mig allihopa på en gång. Så här har vi en liten glasförpackning. Och jag ska börja med att skopa ut lite kokosnötolja med en sked. Och vi kommer ju att smälta det här så att det blir flytande. Så använd er av någon behållare som är lämpad för det. Antingen i mikron eller om ni vill göra ett vattenbad och då behöver ni en metall- eller aluminiumskål eller någonting. Sen har jag även en pinne eller spatel som vi ska röra runt med. Sen har jag flytande honung och jag tillsätter lite av det. En tesked ungefär. Nu ska vi smälta det här som sagt. Och det här är alltså, de här två ingredienserna, det är alltså själva basen. Så mitt första läckland som jag gör kommer att vara bara de här två ingredienserna. Och sen så ska jag göra två till. Och den ena ska jag tillsätta kakao och den andra ska jag tillsätta kanel. Vilket jag tycker passar bra så här till vintern. Okej, nu är det flytande. Och min burk är väldigt, väldigt liten. Så att jag använder mig av skeden för att hälla i en lagom mängd. Sen kommer det här stelna. Så där är den första, den ska bara vara så där. Nu så ska jag göra nummer två och till den så ska jag tillsätta lite kanel. Och kanel är ju starkt, vi behöver inte alls mycket. Så vi kommer att tillsätta det direkt i den här lilla burken. Från den här kryddförpackningen. Så bara lite grann, vi behöver inte alls vara mycket. Och så rör vi om helt enkelt med den här glasspinnen. För att det ska lösas upp och blandas ut ordentligt. Så det kommer inte bli så mycket färg på den här, men det kommer bli ganska stark smak av kanel. Och i den tredje så ska vi ha kakao och då tänkte jag att vi blandar i den här stora, i den här större behållaren. Så att det kan bli lite, vi behöver mer kakao och det kan bli lite rörigt som ni ser här, så är det svårt att pricka rätt. Så jag blandar det här, blandar ut ordentligt, se till att det inte är några klumpar. Blandar runt med min sked och sen när allting är väl rört så använder vi oss skeden för att hälla ner det här i min tredje burk. Så där, nu ser det ut så här. Nu ska vi låta det här stelna och det går bra att låta det stelna i rumstemperatur, men om ni vill att det ska gå lite snabbare så kan ni ställa in det i kylen så räcker det med någon timme för att det ska stelna. Så, nu har jag ställt mina i kylen och så här ser de ut nu. De har stelnat, de har fått olika färg. Den här färgen kommer ju inte synas när man tar det på läpparna, men jag tycker att det är fint att de är olika färg så här så att man ser skillnad på dem. Så det är alltså bara att sticka ner fingret och applicera direkt på läpparna. Och som jag nämnde tidigare så sitter de här tre behållarna ihop så att man sätter ihop dem. Och är lätt att ha med sig i väskan eller i fickan eller vad som helst.